Uppgift nummer 10. Bestäm avståndet mellan punkterna 56 och 24 och negativ 21 och negativ 12. Så här var x sub 2 om jag vill använda det och y sub 2. Och x sub 1 och y sub 1. Så har vi avståndsformeln säger så här. X sub 2 minus x sub 1 i kvadrat. Så x sub 2 är 56. Subtraher här med negativ 21 i kvadrat. Adderar med y sub 2 är 24. Subtraher här med negativ 12 i kvadrat. Roten ur. Femtiosex adderar med 21 är 77 i kvadrat, adderar med 24 och 12 är 36 i kvadrat. Och då har vi, vad blir det nu då? 77 i kvadrat, adderar med 36 i kvadrat. Då har vi roten ur. Aha, det har jag sett den här siffran förut. 7, 2, 2, 5. Men det var 72,25 såg jag förut. Det måste vara 8,5 också. Det blev 8. Nej. Exit. Jag babblar bara. Shift. Roten ur. 7, 2, 2, 5. Det måste vara 85 som jag sa. 85 längdenhet. Okay. När ska man använda den här LE? När det finns ingen specificerad. Därför att 85 betyder ingenting. Men 85 längdenhet betyder någonting. Det betyder att det är mellan de två punkterna. Längden mellan de två punkterna.